till dag 9 av vår mindfulness challenge. Idag bjuder sommaren på en av få soldagar här ute på landet. Jag tänkte att vi faktiskt skulle testa oss på att göra en till kroppsskanning idag. Så ni får helt enkelt ligga gräset bredvid mig. Men så inta en liggande meditationsställning som känns bekväm, så startar vi helt enkelt. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt, för det var väldigt dåligt ljud där i gräset. Så jag har alltså spelat in det här i efterhand, men det motsvarar ungefär den övningen som jag talade in tidigare idag. Som jag sa så kan ni lägga er bekvämt i er meditationsställning. Låt gärna händerna falla ut längs med era sidor och låt fötterna falla isär. Som de naturligt gör om man slappnar av. Så kan du börja med att sluta dina ögon och ta 3 djupa andetag i din egen takt. Så vill jag att vi börjar med att flytta vårt fokus till vår hjässa och till huvudets högsta punkt. Går du att känna någonting där? Kan du känna håret, luften eller något annat? Bara observera. Och om dina tankar redan nu far iväg så noterar du det och för sedan med vänlighet tillbaka uppmärksamheten på övningen och där vi är tillsammans just nu. Så vill jag att vi går vidare ner till ansiktet. Hur känns det i ditt ansikte just nu? Kanske spänner du det någonstans? Hur känns din panna? Dina ögonbryn? Punkten mellan dina ögonbryn? Dina ögonlock? Din näsa? Dina kindben, kinderna, läpparna, käkarna och hakan. Bara observera hur det känns för dig just nu. Så går vi vidare bak till bakhuvudet. Hur känns det här? Till nacken, där vi ofta har spänningar som sätter sig. Hur känns det i din nacke just nu? Vi går vidare ner till axlarna. Ut i armarna och ända ut i fingertopparna. Hur känns det där? Kanske pirrar det. Kanske känns det ingenting. Hur det än är så är det helt okej. Vi går vidare upp igen till underarmarna. Vad känner du här? Till armbågarna. Går du känna något här? Till överarmarna. Och vidare till bröstet. Hur känns ditt bröst just nu? Vi går vidare bak till skulderbladen. Och så försöker du att ta in hela bröstkorgen. Både fram och baksida och sidorna. Känn din andning i bröstkorgen. Om du känner någon spänning så kan du testa och andas till den punkten och
och låta utandningen stråla ut från den punkten och se om spänningen ändras på något sätt. Och gör den inte det så är det helt okej. Vi går vidare ner till din svank. Hur känns det här? Lyfts din svank något från golvet eller är den i golvet? Bara observera. Vi går vidare till magen. Hur känns det här? Till höfterna. Bak till rumpan. Fram till ljumskarna och könsregionerna. Hur känns det här? Vi går vidare ner i låren. Vi känner framsida lår på båda sidor. Hur känns det här? Försök nu att känna höger lårben. Är det möjligt? Försök nu att känna vänster lårben. Går det? Vi rör oss vidare till lårens baksidor. Känner du något här? Ner till knävecken. Går du att känna något här? Försök att ta in hela knäskålarna. Går det? Vi går vidare ner till underbenen. Och till framsida smalben. Vad känner du här? Kanske känner du hur huden stramar över smalbenen. Eller kanske en stickning. Bara observera. Vi går vidare bak till vaderna. Hur känns det här? Känner du vadernas kontakt med underlaget? Vidare ner till hälarna och hälarnas kontakt med underlaget. Känns det likadant på båda sidor? Eller är det någon skillnad beroende på hur du har dina fötter? Hur känns fötternas trampdynor? Dina fotsulor? Dina hålfötter? Hur känns dina lilltår? Kan du känna dem nu? Hur känns stortårna? Går du att känna något där? Alla tårna? Kan du känna något i dem? Så vill jag att du avslutningsvis försöker observera hela kroppen samtidigt. Bara känn. Bara var. Bara andas. Så vill jag att du tackar dig själv för att du tog dig den här stunden. Jag tackar dig.
ta hand om dig, så hoppas jag att vi ses snart här igen. När du är redo så kan du ta 3 djupa andetag och sedan öppna dina ögon i din egen takt. Ha det gott. Hej då.